I den här presentationen ska vi gå igenom den ryska revolutionen. Just denna så kommer vi att fokusera på orsakerna till den ryska revolutionen. Eller annorlunda uttryckt, varför blev det revolution i Ryssland 1917? Och i en framtida presentation kommer vi titta mer på vad som hände efter revolutionen. Tänkte att vi skulle börja med att ställa den här frågan. Varför är ryska revolutionen viktig att känna till? Ja, för det första kan vi ta det uppenbara. Det var en omvälvande händelse för Ryssland. Ryssland är ett stort land. Det innebär att en revolution där påverkade mycket i världen. Följderna av revolutionen är väldigt, väldigt viktiga för att förstå 1900-talets historia. Den kanske viktigaste konsekvensen av revolutionen i Ryssland 1917, det var att Sovjetunionen bildades. Och det här landet då, det kommunistiska Sovjetunionen, kom att påverka 1900-talets historia. Utan den ryska revolutionen och utan att Sovjetunionen kommit till så skulle nog 1900-talet ha sett väldigt annorlunda ut. Den ryska revolutionen hade och har fortfarande en stor ideologisk betydelse. Ofta så ställs ryska revolutionen lite emot den franska revolutionen då. Franska revolutionen 1789 var den här liberala revolutionen när de liberala idéerna slår igenom på allvar för första gången. Och ryska revolutionen kan man se det som ett försök att få igenom de socialistiska idéerna. Och då lite beroende på hur man ställer sig kan man se den ryska revolutionen som ett försök att vidareutveckla franska revolutionens idéer. Eller så kan man se det som något av en motpol till franska revolutionen. Oavsett hur man ställer sig där är det så att följderna av ryska revolutionen som idag är alla i stort sett överens om att den ryska revolutionen var, ja, den blev inte särskilt lyckad på grund av de konsekvenser den ledde till. Men fortfarande så kan man ha olika uppfattningar om vad det var som gjorde att den ryska revolutionen inte blev riktigt så lyckad. Och ryska revolutionen används fortfarande också då, Sovjetunionens tillblivelse används fortfarande liksom som ett slags slagträ i den politiska debatten. Och känner man inte till ryska revolutionen och vad som hände därefter så kan det vara lite svårt att förstå varför hänvisar folk till ryska revolutionen, till Sovjetunionen, till Lenin och till Stalin och så vidare. Och förhoppningsvis så kan den här presentationen vara ett första steg att klargöra det lite mer. Om vi ska förstå varför det blev revolution i Ryssland 1917 så behöver vi ha lite bakgrund. Hur såg Ryssland ut på 1800-talet innan revolutionen? Ja, för det första, Ryssland på den här tiden var ett multietniskt imperium. Det var alltså ett imperium till skillnad från de europeiska stater i stil med Sverige. Sveriges gränser var rätt fasta vid den här tiden. Det fanns inga anspråk i Sverige på att man skulle liksom utvidga det svenska riket, inga allvarliga i alla fall. Ryssland var däremot vid den här tiden ett imperium och i imperietanken ligger just att man ska försöka utvidga sina gränser. Så Ryssland var ett imperium, det var expansivt och försökte utvidga sina gränser. På den här tiden så gjordes det framför allt i Centralasien och i Fjärran Östern och med gränsen mot Kina och så. Men ja, det fanns också idéer om att utvidga gränserna i, kanske inte så mycket i Europa där man var ganska nöjd, men ner mot Turkiet och Osmanska riket och så. Det var också multietniskt, det var massor av olika folk i Ryssland, det är det ju än idag. Det ryska folket var det dominerande förstås, den dominerande folkgruppen, men massa andra folk som idag inte längre är en del av Ryssland ingick i det ryska imperiet. Vi har länder som Ukraina, Vitryssland, Finland, Estland, Lettland, Litauen, alla länderna i Kaukasus, de centralasiatiska staterna som Kazakstan och Uzbekistan, alla de ingick i det ryska imperiet. Men det var förstås då ryssarna som var den dominerande folkgruppen.
Vid den här tiden, 1800-talet, det är ju industrialiseringens tidevarv i Europa. Hur var det med industrialiseringen i Ryssland? Ja, den hade börjat i slutet av 1800-talet att krypa in i Ryssland, men i ganska liten skala. Framförallt i de västra delarna av det här gigantiska imperiet. Det som idag är Polen var på den här tiden en del av Ryssland. Huvuddelen av Polen var under rysk ockupation. Och många av industrierna som sattes igång i Ryssland på 1800-talet låg inom det som idag är Polen. Så industrialiseringen hade inte nått så långt i Ryssland. Det fanns järnvägar men inte så många som i västra Europa eller centrala Europa. Och så. Sen om vi tittar på samhällets politiska och sociala struktur så var Ryssland ett feodalsamhälle kan man säga. Och det här var ju alltså den samhällsstruktur som hade funnits i Europa före franska revolutionen. Det här med den här klassiska feodala pyramiden där man har kungen i toppen och så har man en adel och kanske också kyrkan som liksom den ledande elitgrupperna i samhället. Och så nere i botten där är huvuddelen av befolkningen som då är bönder. Och så här såg det i stort sett ut i Ryssland på 1800-talet. Att det fanns en stark roll för kyrkan. Det fanns en adel som skötte liksom statsförvaltningen och den stora massan av befolkningen var bönder. Det fanns ju också en stadsbefolkning då, borgare, men ganska liten och som sagt, industrialiseringen var inte så omfattande så de hade ingen väldigt stor roll i samhället. Härskaren i det ryska samhället på den här tiden kallades för tsar, ryska ordet för kejsare. Och framförallt av tiden för revolutionen så hette tsaren Nikolaj den andre. Det är honom vi ser på bilden här. Och Ryssland var alltså ett enväldigt tsardöme. Tsaren hade all makt. I praktiken så stödde han sig förstås på adeln och på kyrkan. Men ja, det var han som bestämde allt av väsentlig vikt. Till det här kan vi lägga då att Ryssland var väldigt, väldigt bakåtsträvande, konservativt då, om vi pratar om den ryska politiska ledningen. De var jätterädda för reformer. Det fanns ju folk i Ryssland som ville att Ryssland skulle moderniseras politiskt och socialt, gå samma väg som Europa. Många ryska intellektuella såg till Europa och till franska revolutionen och tyckte att nu ska vi reformeras och hela det ryska folket får rättigheter och sådana saker. Och hur uppfattades det här av den ryska ledningen? Jo, det ansågs vara ett hot mot tsarens makt och därmed mot staten. Så alla typer av samhällskritik där man kritiserar tsaren eller kyrkan eller staten, hur den fungerade, förtrycktes, förföljdes. Det här gjorde att de som ville ha samhällsförändringar i Ryssland, de fick gå under jorden. De hade inget utrymme politiskt. Och antingen så flydde de från landet och var då i exil i andra länder, i Europa till exempel. Eller om de var kvar i landet så övergick de till terrorism. Att alltså göra politiska attentat och attacker för att försöka skaka om samhället. Och det här kanske man kan ana att det här är en ganska bra grogrund för att det ska kunna bli en revolution då. När vi har det här väldigt förtryckande samhällssystemet, stark politisk toppstyrning, samtidigt som det finns folk som vill förändra men som inte får något utrymme för att förändra. Annat än med våld. Det här ryska tsarväldet, det skakas för första gången allvarligt i det som brukar ses som den allra första revolutionen i Ryssland, 1905 års revolution, som egentligen inte blir någon riktig revolution. Eller det är väldigt allvarligt då, men det leder egentligen inte till någonting. Den direkta orsaken till att det blir revolution i Ryssland 1905, det är att Ryssland ligger krig då mot Japan. Det är ett krig som börjar 1904. Ryssland och Japan bråkar, det handlar om de här imperialistiska erövringarna. Båda de här staterna, Ryssland och Japan, håller på att erövra områden, framförallt från Kina. Och
de hamnar i bråk med varandra om vad de ska, vad respektive stat ska få ta. Och 1904 leder det till ett direkt krig. Till hela världens stora förvåning så går det här kriget väldigt dåligt för Ryssland. De förlorar det. Och det här leder till, alltså den ryska ledningen är inte beredd att acceptera att de får stryk av Japan. Så kriget fortsätter, det håller på trots att det går dåligt. Och i början av 1905 då så har väldigt många människor i Ryssland fått nog av det här kriget. Och det sker en demonstration i huvudstaden Sankt Petersburg. Och det här är liksom med våra mått mätt så är, om man säger, den här demonstrationen väldigt, väldigt stillsam och fredlig. Folk går och tågar genom gatorna och de har plakat. De säger att de vill få slut på kriget, men det är, samtidigt så är det liksom det är då ortodoxa kors som de håller upp och det är Gud välsigne tsaren och sådana saker. Så det är inte någonting att de vill så här stupa tsarväldet eller så, utan de vill ha slut på kriget, de vill att det ska bli fred igen. Men tsaren och militären, när de upptäcker att folk demonstrerar i huvudstaden, då blir de skitskraja. Så soldaterna öppnar eld mot de här demonstranterna som massakreras. Och det här gör att folk i hela landet blir skitförbannade och det blir uppror över hela landet. Det här är då 1905 års revolution. När det här händer, då fattar ju tsaren att ajajaj, det här var inte så bra. Så för att få slut på oroligheten i landet så gör han eftergifter. Han ger Ryssland det Ryssland inte haft, ett parlament. I Ryssland kallas parlamentet för duman. Det instiftas alltså ett parlament så att det ska finnas en viss grad, det är inte demokratiskt i vår mening, men ändå att det finns någon slags folklig representation som ska få vara med och ha inflytande på besluten. Och det här, hade det här hållit så kanske Ryssland hade blivit stabilare och en framtida ny revolution hade kunnat undvikas. Men väldigt mycket så är det här en taktisk fint av tsaren och hans rådgivare. De har egentligen inga avsikter att låta den här duman få något egentligt inflytande. Och när väl revolutionen har lagt sig, folk återgår till jobbet och soldaterna lyder igen, då struntar helt enkelt tsaren i att rådfråga duman. Han fortsätter fatta beslut över huvudet på dem. Så den här riksdagen, parlamentet, duman, den får ingen praktisk betydelse. Den existerar som en slags symbol, men den har inget faktiskt inflytande. ...1914 hamnar Ryssland i ett nytt krig, första världskriget. Ryssland är allierat med Frankrike och Storbritannien och i krig mot Tyskland. Och det här kriget, om du har läst om första världskriget så vet du redan detta, att det går väldigt, väldigt dåligt för Ryssland. De lider stora nederlag mot tyskarna. Här ser vi fronten mellan Tyskland och Ryssland i början av 1917. Och om man tittar noga på den här kartan kan man se att då det ryska Polen, där större delen av industrierna hade byggts upp, det har alltså ockuperats av tyska trupper. Inte så bra. Alltså Ryssland lider stora nederlag, förlorar många, många, många soldater och dessutom så går Tyskland in och ockuperar järnvägar och industrier i Ryssland så att den lilla, lilla ryska industrin får väldigt svårt att hålla igång den här krigsinsatsen. Det första världskriget är ett sådant här totalt krig där alla sidor håller på att försöka organisera och mobilisera sina staters alla resurser för att kunna vinna kriget. Och här ser vi nu begränsningarna i Rysslands politiska system. De har ju sin tsar som är enväldig. Tsaren hade ju kunnat överlåta massa makt och befogenheter till duman. Men gör det inte, därför att han inte vill släppa ifrån sig makten. Han vill att Ryssland ska fortsätta vara ett enväldigt tsardöme. Så han försöker styra allting själv, sköta om det själv. Han försöker leda armén själv. Och det här funkar inte särskilt bra. Det går sämre och sämre för Ryssland i kriget.
I början av 1917 har olyckorna i kriget gått så långt så att Ryssland har jättestora problem. Framförallt handlar det här om att transportera mat. Det är så att mat produceras på landsbygden av bönderna. Och maten ska sedan transporteras till de som inte producerar mat själva. Stadsbefolkningen och soldaterna som är i kriget. Och i början av 1917 så har Ryssland förlorat så stor del av sina järnvägar till Tyskland att de har väldiga problem att ge mat både till soldaterna och till stadsbefolkningen. Och då, eftersom Ryssland är i krig, så ger de mest mat till soldaterna som är ute och kämpar vid fronten. Det här gör att det blir jättedyrt att skaffa mat om man bor i de ryska städerna. Och arbetarna i städerna börjar då gå ut i strejk. De är trötta på kriget. Inte nog med det, de som ändå får lite mat då, soldaterna, de får inte tillräckligt med mat. Och de är jäkligt krigströtta. De har krigat i 3 år, det går inget bra. De dör i mängd, det är inget kul. De vill inte slåss längre. Och bönderna dessutom, som blir uttagna som soldater, de är också trötta på det här. De vägrar sälja sin mat. Så alla de här liksom stora folkgrupperna, arbetarna, soldaterna, bönderna, protesterar mot systemet. De protesterar mot kriget. De säger vi är trötta på det här. Tsaren kan uppenbarligen inte leda landet i krig. Något måste ändras. Och i städerna så blir det då nya demonstrationer. Folk går ut då strejkar och protesterar mot regeringen. Dessutom då, tsaren har ju fortfarande soldater som man skulle kunna skicka in för att slå ner de här demonstrationerna. Men soldaterna vägrar skjuta på de strejkande arbetarna. Utan istället så går de samman med de strejkande arbetarna och bildar så kallade sovjeter. Arbetar- och soldatråd. Alltså arbetarna och soldaterna säger att alltså den politiska ledningen kan inte styra landet effektivt. Nu börjar vi styra oss själva. Och så bildar de sådana här sovjeter och råd i städerna och även i de militära förbanden. Där de säger att ja, nu fattar vi beslut om vi ska slåss eller inte och ja, hur vi ska leva överhuvudtaget. Det här gör att hela landet paralyseras. Alla, till och med tsaren, inser att nu är spelet slut och tsaren avgår. Och i frågan, när tsaren avgår, vem ska leda landet? Efter lite om och men så, ja, det uppenbara är då den här duman som ju faktiskt finns att ge den faktisk makt att styra landet. Så duman får i uppdrag att utse en regering och det gör de. Den här regeringen som kommer då leda Ryssland under 1917 kommer att ledas av en kille som heter Kerensky. Han är inte liksom premiärminister eller statsminister först, men han blir det så småningom. Och den här då nya regeringen, nu finns det stora förhoppningar, alla är ganska positiva att ja, men nu är ju Ryssland på väg mot att bli demokratiskt. Och då är frågan, den stora frågan, ska vi fortsätta kriget? Och Kerensky och de som sitter i regeringen, de fattar efter lite funderingar beslutet att ja, vi ska fortsätta kriget. Och dels handlar det här om att de tittar på franska revolutionen med de franska revolutionsarméerna som liksom när de slutade behöva slåss för kungen och började slåss för sina egna rättigheter, då blev de stärktes moralen och de började vinna segrar. Och Kerenskis regering tänker sig att det ska gå på ungefär samma sätt i Ryssland. Att nu slåss det ryska folket inte längre för tsaren utan för sina egna rättigheter. Och då kommer de att få moral och kunna slå tillbaka tyskarna. Dessutom så är Ryssland vid det här laget förhärjat. Det kommer kosta massor att bygga upp landet igen. Och regeringen hoppas då på att få stöd från Rysslands allierade, Storbritannien och Frankrike och så småningom USA, ekonomiskt stöd för att bygga upp landet när kriget väl är vunnet. Så utifrån det här fattar man beslutet, ja men vi fortsätter kriget. Det här visar sig vara ett ödesdigert misstag. För kriget går fortsatt dåligt. Det här moderna industrikriget, det, ja,
soldaterna blir i början lite entusiastiska, men de har fortfarande ingen bra utrustning. De vapenindustrierna har i stor del gått förlorade. De som finns kan inte beväpna soldaterna. Så det fortsätter gå dåligt, det här kriget. Och på sensommar 1917 så kan vi se att den sittande regeringen har börjat bli allt mer instabil och blivit ifrågasatt. Och det kan vi se tydligt i samband med den så kallade Kornilov-kuppen. Kornilov var arméchef under 1917, chef för den ryska armén. Och han gör vad som brukar ses som ett kuppförsök. Det är lite osäkert vad han egentligen var ute efter. Men det utbryter nya oroligheter i städerna. Kriget fortsätter ju gå dåligt. Det är fortfarande problem med att få mat. Så folk i huvudstaden, Sankt Petersburg, protesterar och demonstrerar igen. Och då ber regeringen Kornilov att skicka trupper till Sankt Petersburg för att slå ner den här revolten. Och Kornilov skickar trupper, men på vägen så ändrar sig regeringen och säger att vi ska nog låta folk uttrycka sina åsikter och demonstrera och så. Ni behöver inte komma, skicka tillbaka soldaterna till fronten. Men Kornilov struntar i den här motordern. Han låter sina militära förband marschera mot huvudstaden. Och då blir alla skitskrajar, vad är på gång? Och vi vet faktiskt inte. Kornilov dog utan att han någonsin avslöjade vad han hade varit ute efter. Vill han återinföra tsardöme? Vill han kanske göra sig själv till militärdiktator? Eller något annat? Det vet vi inte. Det vi vet är att hans trupper på väg mot huvudstaden stoppas av de här sovjeterna. Sovjeterna var alltså råd av arbetare och soldater. Och när då Kornilovs arméförband hotar huvudstaden, då reser sig de här soldaterna i sovjeterna och gör motstånd och stoppar Kornilovs trupper. Mer eller mindre ett litet inbördeskrig här. Men Kornilov blir snabbt besegrad och tillfångatagen. Kuppförsöket är över. Det viktiga med det här, det är att bolsjevikerna, en av de politiska grupperna, politiska partierna, får mer inflytande genom detta. För det är de som är dominerande i sovjeterna. Och nu kan det vara läge att titta lite på det här med hur det såg ut politiskt. Ledaren för bolsjevikerna var Lenin, men vänstern i Ryssland vid den här tiden var ganska bestod av flera olika grupper. Dels så fanns de så kallade menshevikerna, som där den tongivande var en kille som hette Martov, men även då den här Kerensky ingick i menshevikerna framför allt. Menshevikerna har satt, alltså de var dominerande i den här sittande regeringen. Och de var då fortfarande för att man skulle försöka avsluta kriget, vara med i kriget tills man hade besegrat Tyskland. Sen den största vänstergruppen i Ryssland vid den här tiden, det var de så kallade socialistrevolutionärerna. De var emot kriget, de ville att Ryssland skulle sluta separat fred med Tyskland. Socialistrevolutionärerna var en så stor grupp, så ofta brukar man prata om två fraktioner inom det här partiet då. De som var lite närmare menshevikerna leddes av en som heter Tjernov, och de som var mer längre till vänster får man väl säga då, som leddes av Maria Spiridonova. Socialistrevolutionärer kan man säga är en slags socialism med ganska mycket inslag från anarkismen. De ville ha mycket lokalt självbestämmande. Och de var den största vänstergruppen i Ryssland. De var väldigt populära på landsbygden bland bönderna för att de lovade. De ville att det skulle bli fred och att bönderna skulle få äga sin egen mark. Och få ganska hög grad av självbestämmande från centralstyre. Och sen fanns då bolsjevikerna som leddes av Lenin. Bolsjevikerna var de som låg närmast idén om att man skulle göra en revolution, en klasskamp och skapa det här liksom kommunistiska idealsamhället genom en revolution. Och de var också för att man skulle ha fred med Tyskland så fort som möjligt. Och bolsjevikerna var väldigt populära i de här sovjeterna, där det då var soldater och arbetarna i städerna som de var
väldigt påverkad av bolshevismen och tyckte att det här lät bra, fred, och så liksom fortsatt klassutjämning, kanske till och med en ny revolution. Och fram emot hösten då, så hösten 1917, så är de här bolshevikerna, de blir allt mer övertygade om att den sittande regeringen är instabil och impopulär, så vi kan försöka ta makten och göra en ny revolution. Och det gör de i den så kallade oktoberrevolutionen, när bolshevikerna med stöd från soldaterna i sovjeterna går in och tar över duman. Tar makten över den, och när de har gjort det så utlyser de ett nyval. Nu har det inte varit något riktigt val i Ryssland tidigare. Utan det här är egentligen det första riktigt demokratiska valet som sker i Rysslands historia. Bolshevikerna med Lenin i spetsen är övertygade om att de ska vinna det här valet. Man anstränger sig för att så många som möjligt, landet är fortfarande i krig så det är knepigt, men så många som möjligt ska kunna rösta. Och bolshevikerna är övertygade om att de kommer att vinna det här valet. Men det gör de inte. De som vinner valet, som får överlägset flest röster, det är socialistrevolutionärerna. Här ser vi en av deras valaffischer från den här tiden. Jag vet inte riktigt vad den säger, men förmodligen att det ska bli... nu ska det bli fred, frihet och jämlikhet eller något sånt. I vilket fall, socialistrevolutionärerna vinner. De får närmare 50% av rösterna. Det går bra för bolshevikerna, de får ungefär 20% av rösterna, men det är inte tillräckligt bra för att de ska kunna dominera. Och då, vad gör de? De har ju fortfarande liksom den här vapenmakten över duman. Så då säger de att, okej, okay, och Lenin då säger att, okej, okay, folk fattar inte att vi är bäst för dem. Alltså så kan inte folk tillåtas vara med och bestämma ännu. Och Lenin griper makten, ogiltigt förklarar valet och säger att nu styr vi bolsjeviker. Och därmed så har då det kommunistiska partiet i Ryssland, bolsjevikerna, definitivt gripit makten. Om man verkligen ska kalla det här för en revolution är ju omdiskuterat. Det kallas begreppet som står för Lenins maktövertagande är oktoberrevolutionen, men kanske ska man snarare se det som en statskupp eller så. I vilket fall, nu är de vid makten i Ryssland. Där stannar jag den här genomgången, men det kan vara bra att stanna upp också och fundera över, okej, okay, varför blev det revolution då? Om vi tittar på de här olika faktorerna så kan vi se att en grundförutsättning är den här förtryckande staten. Att det är ett ojämställt samhälle med en stark hierarki, med tsaren i toppen, en adel som har alla privilegier och rättigheter, och folket i stort har ingenting att säga till om. Och det är förstås en bra förutsättning för att det ska kunna bli revolution. Sen det som ställer saker och ting på sin spets, det är förstås första världskriget som underminerar tsarens regim, visar att tsaren kan inte leda landet effektivt när det är en sån här kris som första världskriget innebär. Det gör att tsaren till slut tvingas avgå i då den här första revolutionen, februarirevolutionen, när duman får makten och utser en regering. Det avgörande för att den här första revolutionen inte ska bli definitiv, det är ju att Kerensky och de övriga i regeringen beslutar sig för att fortsätta kriget. Kanske var förståeligt utifrån omständigheterna. De visste inte hur det skulle gå. Men det visar sig bli ödesdigert för dem. För det går dåligt i kriget. Det här kriget underminerar även den nya regeringen. Folk förlorar förtroende för dem. Och vi kan se det då i de här kupperna som sker. Först när arméchefen Kornilov på sensommaren gör ett kuppförsök som misslyckas. Och sen kommer då Lenin och griper makten. Man kan ju fundera på vad det är som gör att egentligen Kornilov misslyckas med där Lenin lyckas. En faktor är nog stödet från de här sovjeterna. Lenin och bolsjevikerna hade en förankring i de här arbetare- och soldatråden. Inte
förankring i hela landet, men så pass stark förankring att de hade ett visst stöd för att faktiskt kunna gripa makten. Medan Kornilov egentligen bara hade militären, och militären var redan splittrad eftersom många av soldaterna ingick i de här sovjeterna och inte gillade ett försök att, som kanske gick ut på att återställa tsarens makt eller upprätta en militärdiktatur eller så. Tål att fundera på. Men i alla fall, grundförutsättningarna här med det i grunden orättvisa systemet och krisen som skapas av det här väldigt förödande kriget möjliggör för olika aktörer, Kornilov och Lenin, att försöka gripa makten. Och till slut så lyckas då en av dem. Där avslutar jag den här presentationen.